God morgon och välkomna till en ny vlogg. Och idag hörni så har jag, det här är en sån här konstig dag för att jag har jättemycket att göra samtidigt som jag inte har någonting att göra. Kan ni förstå det? Och här ligger, min nya bokhylla. Star of the show, bebisen Holiden. Han ligger på sin värmefilt. Och gosade, och så gosig. Han är så trött. Han väckte mig, men det är han som är trött. Och ja, vi ska plocka fram en resväska. Jag ska jobba. Det här är ju jobb, men ni förstår. Jag ska städa. Jag ska bädda. Och vad händer då? Jo, om en vecka idag så åker jag till Bali. När ni ser den här vloggen så tror jag att jag är på Bali. Semester, det ska bli så gött. Förvänta er resevloggar när jag kommer hem, kan jag bara säga. I'm very excited, så jag ska börja plocka fram resväskan och lite så. För att, det här är det jag menar med att jag är lite stressad men samtidigt inte. Kolla, jag har lyckats slå bort 2 stycken fingrar. Alltså naglar. Det var bara för att jag väntade lite längre än vanligt med att fixa naglarna. För att jag ville ha fräscha när vi åkte utomlands. Det fick man ju sota för. Hur som helst, ikväll så kommer Matilda, min manager, och min vän Kevin ifrån Stockholm. Och när de kommer ikväll, då vill jag vara färdig med alla mina måsten idag. Och de måsterna som jag har angående resan är inte nödvändigtvis att packa. Men jag måste kolla, du vet, har jag väskor? Var är mitt pass? Du vet så, okej, jag vet vad mitt pass är. Men ni förstår vad jag menar, den typen av grejer. Så det ska vi göra idag. Men nu ska jag göra frukost. Också hörni, är ju faktiskt i betalt reklamsamarbete med inget mindre än AirUp. Ni vet att jag har använt min AirUp. Det här är min första, eller är det min första? Jo, men det här är den som jag har haft liksom allra längst i alla fall. Jag är osäker på, jag hade en svart först som Fredrik snodde, men jag undrar om jag hade den först eller om jag hade den här först. Men oavsett så är det här min äldsta som ni har sett hur mycket som helst. Och Fredrik har då en svart som han använder jättemycket. Det här är min lite nyare och det är lite olika. Men AirUp är alltså, precis som många av er vet, en vattenflaska som smaksätter ditt vatten med hjälp av luft. Det är typ svart magi, om jag får säga så själv. Och jag älskar min AirUp, jag har använt dem otroligt mycket. Och till exempel nu när vi åker utomlands så kommer jag absolut att ta med mig en och så. Vad är då AirUp? Det här är alltså, anledningen till att jag gillar den här är, det här är en typ en termos, eller vad ska man kalla det, jag vet inte om det är det korrekta termen. Men den här håller alltså vattnet kallt hela dagen. Den här blåa som jag visade då är typ mer en traditionell vattenflaska, så det är en plastvattenflaska helt enkelt med lilla supen på. Och den här är lite större än min lilla AirUpen som håller saker kallt, så det beror lite på vad jag ska göra. Plus att så här års, när det inte är sommar och så, utan det är snö och is ute, så tycker jag att den här funkar precis lika bra. Annars är man ju en cold drink girly, så att säga. Okej, supersnabb lektion för er som aldrig har sett en AirUp innan. Och jag vet att många av er har en, jag vet att många av er vet hur det funkar. Men det funkar helt enkelt så här. Det här är en vattenflaska. I den här vattenflaskan så finns det, jag har liksom ett sugrör. Och uppe på själva pipen här så finns det en podd. Och det här är en av mina favoritsmaker, det här är cherry cola. Och det här är alltså en podd med doftarom kan man väl kalla det. Och det man helt enkelt gör är, och hur det funkar är att man stoppar i den här. Man sätter på den bara uppe på. Drar upp den lite grann så att den sitter, jag vet inte om ni ser här. Ser ni att det är en skåra på den här? Man drar liksom upp den så att den är igång. Och sen, oj, dricker man vatten precis som vanligt. Mm, det är så god. Och vad det gör då är alltså att doften från den här
gör att det smakar. Man tänker typ så här, vad är det för något knäppt? Men det är bara så himla himla sjukt alltså. Jag kan inte beskriva med ord. Jag var så skeptisk innan jag testade, men jag absolut älskar det här då. Så du tar helt enkelt på podden, drar upp den lite grann, dricker och det smakar som den smaken du väljer. Två av mina favoriter just nu har varit cherry cola, alltså körsbärskola, och fläder. Och de har några olika, tror jag, varianter av fläder vill jag säga. Men det är den här bara som heter Elderflower. Den är så himla god. Airwrap har liksom blivit ett absolut måste i mitt hem. Och för Fredrik också. Han har med sig sin nu när han är iväg och jobbar. Och ja, det handlar om så mycket. Och vi har enormt många smaker. Alltså, det här har jag köpt alltså över en ganska lång period. Eller till mitt försvar så har Fredrik också köpt många. Men det finns så himla mycket olika smaker. Och de här smakerna gör verkligen att jag känner att jag dricker mycket mer vatten. Och jag har i och för sig alltid gillat vatten. Men numera så, alltså, I love it. Det här är min emotional support water bottle. Några av mina favoriter som sagt, de är längst fram för att jag har druckit dem nu. Det här är alltså fläder och cherry cola. Några som jag verkligen också gillar, jag köpte nyligen här, det är peach. Och sen gillar jag verkligen iced tea peach. De två är två av mina favoriter. Något som jag vet till slut som jag också tycker mycket om är iskaffen. Eller jag tror i alla fall att det är slut, för den var slut när jag skulle beställa sist. Men det finns, alltså det finns, jag vet inte, jag vill säga 100 olika smaker, men jag vet inte om det är så många, men sjukt många. Hur som helst så kan ni använda koden Margareta för att få 10% av allting hos Airwrap. Jag lämnar en reklamlänk och rabattkoder, alla villkor och så för det nere i min beskrivning om ni är sugna. Har ni några som helst frågor om hur det funkar med Airwrapen, hur det är, let me know, så berättar jag för er. Och jag vill jättegärna höra vilka era favoritsmaker är, för jag har inte smakat alla. Så jag vill jättegärna ha era bästa tips. Wow, älskar min Airwrap. Nu ska vi gå ner till källaren och jobba. Innan jag åkte, jag var i Stockholm i helgen, det är måndag idag. Ni har för övrigt, jag vloggade i helgen också. Ni har sett den vloggen hoppas jag, när jag var på DC Expo. Men innan jag åkte till Stockholm så började jag rensa. Här ser ni, eller nej det gör ni inte. Men alltså jag har flera sådana här backar ni vet, med utrensad smink och skönhet. Och jag har kvar, jag har gjort klart bronzers, men jag har inte lagt i ordning dem än. Jag har ansiktspaletter, concealer, puder, primer, foundation, setting spray och lite såhär miscellaneous kvar att rensa ut. Och det ska jag försöka hinna med idag innan mina gäster kommer ikväll. Vi får se om det blir så, men det ska jag försöka göra. Men jag ska inte, alltså jag har skaffat ett så bra nytt stativ för övrigt, som jag kan flytta runt er på när jag vloggar hemma. Jag har egentligen köpt det för att det ska följa med till Bali. Nu ska vi se här. Och du vet, jag kan bara sänka och höja er och ni kan bara stå på marken och det är så bra. Vanligtvis behöver jag hitta så mycket konstiga vinklar för att ni ska kunna se. Nu ska vi se här. Jag ska starta min lilla dator. Mm. Men jag var i alla fall på DC Expo i helgen. Och den vloggen har ni antagligen sett. Det här är den vloggen. Jag ska föra över de filerna till datorn nu. Och sen så, åh, cookie. Och sen så, jag vet inte riktigt hur jag ska lägga upp den här dagen. Jag tror att jag måste sitta några minuter och bena ut vad det är för någonting som jag ska hinna. Men jag måste definitivt hitta resväskor. För att om en vecka, då åker vi till Bali. Alltså jag kan inte, om en vecka sitter jag, när jag spelar in den här, på flyget till Bali. Och det ska bli så skönt. Så skönt, men du, jag måste också ta ut mina örhängen. De här är lite tunga. Och jag har sovit med dem i natt. Jag känner det i öronen nu när jag dinglar med huvudet. Att det gör lite ont. Så de här ska jag ta av mig. Och så ska jag jobba. Och nu ska ni också få se hur jag absolut under några omständigheter inte kan öppna min dator på första försöket. Jag sa ju det. Och det är för att jag har en laptop och en stationär dator. Och jag har inte samma lösenord på dem. Och jag har aldrig någon ordning på vilken som är vilken. Hur är det med dig? Hur är det med dig? Tittar du på kameran? Jag sitter och jobbar. Jag har haft möte med Matilda och så. Om livet. Vi behövde bara checka av det viktigaste idag. Oj, hur sitter du? För att Matilda kommer till mig ikväll. Nu kommer Matilda komma till dig ikväll. Ja.
Nu har gumman jobbat klart för exakt den här sekunden. Det är lugnt, nästa katastrof sker nu om cirka 2 minuter. Nu ska jag ställa er här. Och varför då? Jo, för ni ska få se det här rummet. Lord have mercy, ni är inte redo, hörni. Alltså ni är inte redo för mitt skamrum. Det här är alltså det här är alltså vårat rum där vi lägger allting som inte har en plats. Och alla som har ett hus som säger att de inte har ett sånt här ställe, de ljuger. Vi råkar ha ett helt rum. Det här är gamla pannrummet, ni ser det står en panna där inne. Det går att vedelda det här huset, men vi gör ju inte det, vi har ju bergvärme. Men här inne då slänger vi in allting som vi då inte har en plats för. Och jag har en resväska uppe, för att där ligger alla grejer kvar från Days of Beauty Expo. Men den är sönder, jag kan visa det uppe. Och Fredrik har en resväska med sig till jobbet, som han då kommer hem med innan vi åker. Men det här är inte en stor väska, va? Nej, det här är en mellan. Och det här är en mellan. Och det är en liten. Jag tror att vi börjar bli korta på stora resväskor. Jag använder egentligen bara stora resväskor. Nej, jag ska kolla här borta också. När vi ska åka utomlands, vilket, alltså så här långt liksom. Vilket händer inte liksom. Åh, här ligger julgranen kvar för övrigt. Ja, ni som tror att jag har mitt liv put together, alltså. Det har jag inte. Ah, shit, jag hade för mig att slå en väska till här. Jag hoppas att Fredrik har den guldiga. Jag vet inte om ni minns det. När vi var i Thailand så köpte jag en guldig väska på Rusta. Nu ska jag göra så här. Du vet, ni är på mitt nya stativ. Så jag kan bara uppe för trappan. Då köpte jag en ny på Rusta. Den har jag gillat jättemycket. Och obviously så gillar ju Fredrik också den. För han har ju snott den nu då. Till jobbet. Men det är den här väskan. Det är min äldsta resväska. Hallå Focus, som jag då har haft när vi har rest innan. Men ni ser hur många lappar det är. Den här är från ett hotell i Stockholm. Den här är från när vi var i Grekland när min pappa fyllde 60. Jag vet inte riktigt, hur som helst. Ser ni här vad som hänt? Den har spruckit. Men den här har jag haft i riktigt, riktigt många år. Jag brukar använda den här som min makeupartistväska innan jag började använda den till något annat liksom. Jag kan i alla fall berätta för er att jag vet precis vad mitt pass är. Är det inte ändå imponerande? Jag ska lägga tillbaka den på samma ställe som jag nu plockade upp den nu. För annars kommer jag ju då hinna släppa bort den igen. Vi åker ju inte på ytterligare en vecka. Så man måste ju vara lite realistisk och inse att man kommer att tappa bort den om jag tar fram den nu. Men kolla den här då. Söt plutt. Alltså förlåt, men jag måste bara prata om den här. Jag ska lägga tillbaka mitt pass där jag har den. Bara, vänta. Det här är Maggisens senaste loppisfynd. Jag köpte den för 950 kronor. Det är då egentligen, det här är som en del, zup, och det här är en del, och det här är en del. Och de här grejerna liksom sitter fast i liksom skåpen. Så det är skåpen som håller ihop dem liksom. Så man skulle, tänkte sig kunna dela på den, men hur som helst så har jag ställt den här nu. Och jag vet inte, vi har inte pratat om det, men vi har ju numera tv uppe. Jag har inte velat ha det, men Fredrik har så gärna velat ha det. Jag orkar inte förklara varför. Men han säger det bra, så nu står våran tv. Sen har vi köpt en ny tv till källaren, där liksom tv-rummet är, om man ska säga. Och innan då så hade jag tänkt att jag skulle ha den här. Där nu då, alltså på den väggen. Men nu kan jag inte ha det. Så nu ska jag nå den här, men då har jag en stor fråga nu då. Alla kommer skratta, och jag kommer att skratta också. Vad har man i en bokhylla? Jo, böcker givetvis, men jag läser ju ljudbok eller e-platta mest. Jag har ju såklart massa böcker, men jag vet inte, jag behöver inte ha kvar uppe mina liksom Harry Potter böcker från när jag var 12 på den här hyllan. Hänger ni med? Och då undrar jag, vad kan man som ha här? Kolla, det är till och med en sån här i den, kolla. Wow, Lyse! Här har Fredrik sagt att han vill ha några flaskor lite finare whisky som han kan bjuda på när vi har gäster. Och det låter ju rimligt, men sen då? Sen då? Vad har jag? Här? Jag ska ha, jag vet definitivt, den här blomman har jag bara ställt här så länge. Men jag kanske ska ha den här blomman här sen, men inte prukan i så fall. Ja, ni ser inte ens blomman eller? Ta det lugnt, no worries, kolla.
Jag bara ställde det här. Men jag tänker att jag ska ha lite mer grönt där. Men sen då? Vad har man i bokhyllor? Jag hatar ju plotter. Alltså plotter i form av saker bar som inte har en, som inte har ett jobb liksom. Förstår ni? Apropå ingenting så tror jag att jag ska ta mina blommor nu och gå och duscha dem. Ni vet, jag duschar alltid mina blommor på söndagar. Ställer in dem i duschen, dränker dem med vatten, sköljer av bladen försiktigt. Masserar lite, kanske pratar lite med dem. Och sen så får de rinna av helt, allt vatten. Och sen sätter tillbaka dem. Då har hela plantan fått vatten. De är rena och fina och så. Men idag är det då måndag och jag var inte hemma igår. Jag kom hem sent igår kväll. Så de har inte fått det idag. Så jag funderar på om jag bara ska göra det. Direkt kanske. Här får de nu stå inne av en bra stund. Innan jag plockar ut dem igen. Jag brukar vanligtvis göra det på kvällen och så plocka tillbaka dem på dagen efter. Men nu får de stå under dagen lite. En av de andra sakerna som jag gjorde igår när jag kom hem var att bädda rent den här sängen. Det här är ju första gästrummet. Vi har fortfarande inte gjort någonting mer än sen sist. Men jag bäddade rent igår kväll. För min pappa har ju varit här. När jag var iväg så var han här och var hundvakt. Och här inne ska en av damerna, tänkte jag säga. Kevin är ingen dam. Men en av mina gäster sover ikväll. Så jag ska bara bädda lite. Eftersom de är från Stockholm och lite fina i kanten. Så förtjänar de, jag bara skojar. Men så förtjänar de att det är rent och fint och bäddat. Och jag vet inte hur man bäddar en säng, men jag gör mitt bästa. Och sen så kan jag inte göra mer än så. Jag är liksom inte fin i kanten då för det. Gud, jag bara retas. Jag trött, så är det. Så jag bara bäddar runt här och sen så har jag då, det andra gästrummet har jag inte gjort i ordning alls. Jag frågade Matilda om hon ville sova inne i min säng, men Matilda är också allergisk mot djur. Som jag är, men hon är ju inte van att bo med ett djur. Som jag är. Finare än så blir det inte, Kevin. I'm sorry. I tried my best. Det är i alla fall rent och det tycker jag är snällt. Men Matilda då, om hon inte vill sova inne hos mig, hon får välja, så tänkte jag att hon skulle få sova här inne. I det här gästrummet. Nu ska jag se om jag kan göra det långa igen. Oh, så stretchy. Men de här sängarna står ju vanligtvis typ så här. Som 290 sängar. Men nu när Matilda, vad heter det, ändå kommer, så tänker jag att hon kanske vill ha lite mer plats. Så jag ska bara bädda rent här då. Jag kanske gör det ikväll, men den här är ren, det här täcket. För att jag bäddade det här rent när jag trodde att jag skulle ha ytterligare en sovgäst på nyår. Så den här är ren, men de andra är sovna i. Så ska jag riva bort det, jag kanske ska riva bort det i alla fall. Så kan vi ju tillsammans bädda ikväll bara. Oavsett så är det ju ingen som ska sova i det här. Den här tror jag också är ren. Det är ju ingen som ska sova i de här använda lakanen och det ändå. Så kan jag slita bort det. Så kan vi ju tillsammans bädda sen. Jag ska snart gå ner och filma, vad heter det? Och filma de där rensa videorna. Så att de kan åka på redigering. Men jag ska göra lite superenkel lunch, dumplings. Och lite ramen tror jag. Ramen och dumplings soppa. Och i vanligtvis brukar jag ha lite roligare dumplings, men jag har ätit upp alla. Det här var mitt sista paket när jag hade hemma. Med det sagt så är den här som är hot ganska god. Jag brukar spajsa upp dem. Jag ska visa er när det är klart hur det ser ut. Jag kom på det, jag brukar få så många frågor hur jag gör såna här frysta dumplings. It's very simple. Jag ska bara ha en liten grej. Så vi kan se hur de ser ut. Jag lägger olja i en panna.
Och sen så lägger jag i ena sidan i dem så här. Det ska vara ganska mycket olja så att den blir nästan lite friterade på sidan liksom. Och sen när de har börjat få lite färg, så snart alltså. Ja, men de börjar nog få lite färg nu. Jag kokar ramen där vid sidan om då. När dumplingsen ser ut ungefär så här. De kan också vara lite mer. Men jag vet inte, jag gillar bara att ha en krispig sida. Jag har lite ojämn värme här ser jag. Men när en sida är lite liksom knaprig och har lite färg. Det är för att de inte ska bli sågga sen. Så tar jag ungefär så här mycket vatten. Och här får man hålla sig. Har man mycket olja i pannan så kan det skvätta. Så var lite försiktig så att ni inte får på er själva eller gör illa eller så. Då häller jag i vatten. Hade jag haft ett lock som matchade den här stekpannan helt, så hade jag haft det. Men nu är hela grejen då att det här vattnet ska då få koka och ånga då dumplingsen där i. Och sen så tar man bara ut dem när de är färdiga. Så jag har bara ramenen, lite utav kryddorna, eller kryddpåsen, lite vatten, dumplingsen, salladslök, chiliolja. Jag satt här lite nu i min lilla soffa eller min lilla fåtölj och gosa med vovän. Jag vill bara prata om någonting som jag pratat mycket om på Instagram. Eller framförallt så brast det väl väldigt mycket för mig. Och jag vet inte om ni märker det, men jag märker på mig själv att jag har väldigt låg energi idag. Och det är ju, igår hade jag en, jag pratade om det förut, det är inget hemligt. Men jag tycker inte det är jättekul att prata om det, tycker nog ingen. Men jag har ju haft hela mitt liv en väldigt tydlig ångestproblematik. Och ju äldre jag blir och desto mer man lär känna sig själv och man jobbar med sig själv och så, så har den blivit mindre. Men jag har en ångestproblematik liksom, och det är både en kemisk grej och en liksom fysisk liksom hjärngrej. Det är inte bara, du vet, att man har blivit som man har blivit av erfarenheten liksom. Och igår pratade jag väldigt mycket om förlåt att jag klappade dig, han vill bara sova. När han vände sig så här, då vill han bara sova, men han vill inte bli klappad. Nej, men då är det väldigt mycket. Jag pratade väldigt mycket om att jag ibland får väldigt mycket ångest. För det känns som att man aldrig passar in. Eller aldrig typ, du vet, att man är bara man är accepterad i en grupp. Men man är aldrig i en grupp för att folk verkligen vill att man ska vara där. Och efter Daisy Beauty i helgen, jag kände mig aldrig så med Daisy Beauty-gänget egentligen, det är inte det handlar om. Men du vet, när man jobbar med det som man gör och har väldigt mycket problem med att känna som att man inte passar in eller att man inte förtjänar vissa saker eller så, så kan det bli väldigt, väldigt överväldigande. Att det som hände igår för mig var, eller hela helgen var, att när det är så många människor som klappar en på axeln och vi kramas och vi hälsar och man får så mycket beröm. Och för vi är ju ett rum där mina kanaler är väldigt hyllade liksom, alltså man är i ett liksom så. Då ju mer sånt man hör, typ, desto mer tror man inte på det. Eller så funkar jag då. Och det igår var väldigt jobbigt. Och jag har haft väldigt mycket ångest igår, väldigt mycket ångest i natt. Och jag känner mig typ lite nere och inte så. Men jag vet ju också att de här känslorna typ inte är på riktigt. Alltså människor ljuger inte på en daglig basis och säger saker som de inte tycker och tänker. Men jag har ändå svårt att ta in saker. Så det är därför som jag ibland kan känna, ja, man känner som man känner. Jag skulle inte klappa honom, han vill inte. Han vill inte alltid det. Så är det med det, jag vet inte jag ska förklara mer. Jag la upp som sagt ett Instagram-inlägg när det var nu då när jag kom hem. För jag var verkligen i brist på bättre super ledsen igår. Och vill ni höra lite mer av mina reflektioner så pratade jag om det där. Men jag blev lite mer ledsen nu för att nu när jag satt och åt så öppnade jag Instagram. Och givetvis öppnade lite DM så kommentarer och sånt. Och ni är allihopa jättegulliga och alla är det. Men jag blev liksom lite påmind om det eller så igen. Så jag blev lite depluring. Jag tog en Trocacero till, den är slut. Jag ska dricka upp den här. Jag tog en Trocacero till maten, men nu tror jag att jag ska bara sitta och chilla lite och inte klappa på min hund. Fast jag vill ju, för det är gullig. Innan jag går ner och så ska jag filma klart de där rensa sminkvideorna. Tänkte jag. Men jag vill vara glad när jag gör det. Annars rensar jag ut alla utom två bara för att jag är på dåligt humör. Det vill jag inte. Så det ska jag göra. Hur ska jag nu kunna stänga av kameran, tänkte jag. När jag har en hund i knit. Kommer han att bli sur? Okej, så nu ska jag gå ner och filma den där. Jag ska bara inte slå i er i taket. Gå ner och filma den där rensa sminkvideorna då. Hoppas att ni kommer gilla dem. Shit vad många dagar jag har spelat in, alltså timmar det har tagit.
Alltså jag har rensat så mycket smink. Jag känner mig väldigt stolt. Hur som helst så ska jag spela in det här klart. Och det är ju ungefär 2 lådor kvar, lite drygt. So that's what I'm doing. Jag ska sätta den liksom kameran och det tillbaka här borta. Jag satt en stund upp i soffan faktiskt ganska länge för att jag blev lite ledsen, men nu känns det lite bättre. Så nu ska jag lägga på ett kol. Klockan börjar bli ganska mycket nu. 14:20. Det här kommer säkert ta minst en timme, kanske antagligen mer. Men jag måste lägga på ett kol lite nu eftersom Matilda och Kevin kommer ikväll. Så, I'm gonna do this now. Jag har rensat ut så himla mycket smink. Harley ligger här borta och stöttar sin mor i bästa möjliga kapacitet. Jag vet inte ens varför han ligger där, för han absolut hatar de här starka lamporna. Men så är det. Nu har jag en stor låda kvar med primer, foundation, concealer. Och det här har tagit över en timme. Det som jag gjort som jag bara, det är det lite mindre av det hela. Så bara ger lite bättre ljus. Nej, men nu är jag liksom klar med det som var lite mindre av det hela. Men nu är det alltså primer, foundation, setting spray kvar. Och den är ett deep man. Så jag hoppas verkligen att det hinner klart innan de kommer. Men det är fortfarande någon timme kvar. Så jag ska nog klara av det. Men alltså, shit på mig, så gud vilken söt hund jag har. Hej på er. Nu är klockan 16:59. Jag har hållit på sedan jag var ute med Harley egentligen oavbrutet och rensat. Och nu är jag färdig. Jag rensade precis klart hela sminkkollektionen. Så de videorna kommer ju, eller någon har nog redan kommit upp. Jag vet inte hur många det kommer bli. Jag sa det till Natasha att som redigerar mina videor, ni känner ju Natasha, att att jag inte vet hur många delar det blir, så fick inte börja redigera dem förrän jag har spelat in klart. Och nu så ska jag strax också då ringa henne så hon får minneskort 3. Så får hon börja sålla i det. Eller hon behöver ju inte göra det prick nu givetvis. Men då vet hon ju. Som lista vill jag inte ha. Gruppera som typ. Som symboler. Så det håller jag på att föra över nu. Sen är jag klar med det. Sen nu då. Nu Matilda skrev till mig för några minuter sedan här. Att ska precis åka. Eller de är precis på Bromma nu och ska flyga. Så de är här om ett tag. Det kanske är någon halv timme innan de kommer. Jag ska gå och fixa lite. Framförallt så ska jag plocka i ordning det här rummet nu då. För att alla lampor och sånt har ju varit på det. Jag ska ställa tillbaka mitt bord och göra i ordning. För att imorgon så måste jag filma vanliga videor. Alltså Matilda då, som ni känner, också min agent Matilda, för er som inte gör det. Och min vän Kevin. Och de är också vänner och har varit kollegor tidigare. Kommer då ikväll. Och vi ska jobba på dagarna och umgås på kvällarna bara här nu. De stannar till på torsdag, det är måndag kväll nu. Så det blir väldigt, väldigt roligt. Speciellt eftersom jag har haft så himla högt ångestpåslag också, så ska det bli extra, extra roligt. Jag stod här och tittade nu vad jag har ställt min vattenflaska, min Airwrap. Men jag kanske har ställt den någonstans, måste jag titta efter den. Men fan, jag ska ställa i ordning det här rummet i alla fall, så att jag kan som sagt filma imorgon. Ni får se, hörni. Jag kommer ju hem från Disney Beauty ju. Alltså det här är helt vansinnigt. Jag ska bara flytta Harleys värmefilt. Jag kanske ska starta Harleys värmefilt åt honom. Och vad är det god? Det här är alltså bara 29,3. Och jag vet, för att jag flög hem, så jag vägde den då. 29,3. Nu fick jag alltså muta den där stackars anställda som inte ville släppa på mig med den här väskan. 29,3 kilo skönhet. Åh helvete. Åh nej, jag satte den åt fel håll. Nu ska vi se här. Jag ska nog ta av dem här, så kommer de kanske åka av. Och Harley ska inspektera nu. Och i den här då så finns det bara massor utav skönhet. Alltså ni fattar inte. Oj,
Det bara ramlar ut när jag öppnar. Alltså det är bara itryckt. Smink och skönhet. Jag ska visa noggrannare. Jag ska bara gå och hämta lite vatten. Okej, här är också min hund. Har ni träffat honom? Här är då, så är alltså alla grejer. Ja, ah, här är min necessär ifrån helgen. Den kan jag plocka bort. Men det här är alltså alla produkter som jag har fått. Och jag vill säga det, att det här är inte PR. Det här är arbetsprover som jag ska jobba med. Så jag vet att det är väldigt mycket snack sen. Vad gud, vad mycket prylar liksom du har fått. Ja, men kan jag få öppna här eller? Och ja, så är det ju såklart. Det här är sminket från helgen, det ska jag ta bort. Men det här är i brist på bättre. Får jag sitta lite? Can I scooch in here? Här är alltså då massor utav nyheter. Och jag kanske redan har bestämt mig för det. För ni får ju som sagt den här vloggen när jag är utomlands. Gud vad gott det luktar där, tycker jag, Harley. Vad har jag spilt där då? När ni får den här vloggen så är ju jag utomlands. Men jag tror att jag ska göra en topp 10, topp 5, någonting. Mest spännande. Oj. Mest spännande grejer ifrån DC Expo 2024. Och jag kan säga direkt till exempel att vi får se nyheterna härifrån Indie Beauty. Jag har redan testat dem. Vi har massor, och då menar jag enorma mängder nyheter från L'Oréals märken. Vi har nya klicksticks ifrån NYX. Vi har, nej men alltså jag kan inte förstå, det är så mycket smink här i. Bara den här burgundy mascara ni vet från Sky High. Alltså vi har så mycket grejer i den här. Så jag ska dyka in i det här nu förhoppningsvis, och förutsatt att jag hinner innan jag åker då. Och liksom dyka in och se vad jag själv tycker är roligast och vad jag själv kommer tycka är roligast att recensera. Den här är jag taggad på. Den här ska jag, jag tror också att Fredrik kommer tycka om. Det är en clarifying body spray från Dermalogica. Och det är så här, du vet, så om man har finnar från på ryggen och så, eller deklotage och sådär, så kan man liksom så, ja, ah, det är massa massa roligt här i. Jag är så taggad. No Hair Crew ni vet, som är min favorit. Det är alltså sådär hårborttagningsmedel typ till benen och så, som jag har använt sjukt länge. Jag tar ju typ inte bort, ni vet, jag har hårigare ben än, jag vet inte, min pappa, mamma, bonuspappa och liksom rubb och stubb tillsammans liksom. Men om jag nu tar bort hår, som jag till exempel kommer göra när vi åker till Bali, för att jag vill få lite sol på benen liksom. Så det märket i alla fall har släppt, det heter Woman Intimate Comfort. Och det är också sån här kräm och sånt på. I'm very excited about it. Så den här lilla väskan ska jag definitivt gå igenom. Om jag känner mina vänner rätt, så kommer de att tycka det är kul att gå igenom det här tillsammans med mig. Men jag tänker att vi kanske gör en liten haul. Fast absolut inte en haul, för det här är ingenting som är köpt. Men det är inte heller ett pressprov på det sättet. Det är ett arbetsprov. Så är det med det. Jag kan bara säga att jag fick en sån här, ni vet, världens bästa handkräm ifrån L'Occitane. Jag flörtade faktiskt till mig en extra till Matilda. Hon är ändå delaktig i det här aktiebolaget, som hon ska få en sån här med. Och bland annat min favorit från serum fick jag 2 stycken nya. I'm excited. Så ja, ni får jättegärna lämna en kommentar om ni skulle tycka att det var kul att se mer utav innehållet i den här. För att om jag inte hinner när jag åker, så kanske jag gör det även när jag kommer hem. Kolla här, det sista jag vill visa. Här är min Natasha. Natasha Magisin. Åh, den tjejen. Hon är bra hon. Jag gick också ner, jag ska gå och hämta några handdukar. Jag pratade om det här nyligen. Men jag har alltså tvättat, alltså det här golvet som är i tvättstugan har alltså varit fullproppat med kläder exakt överallt. Och jag har tvättat exakt allting vi äger. Varenda gästhandduk, varenda alltid rubb och stubb. Kan jag sätta er här kanske? Men nu vet jag inte riktigt var jag har lagt allting, för jag har inte hunnit ännu. Det här är liksom själva tvättstugan. Jag har ännu inte hunnit vika någonting, men allting är rent. Så jag ska försöka hitta gästhanddukarna. Alltså de får använda vilka handdukar de vill. Här igen. Vilka de vill, men de här specifikt har jag köpt. Oj, ni ser inte mig. De här specifikt har jag köpt till mina gäster. Alltså som inte typ så här, åh hej vi kommer och badar, utan några lite finare, fräscha handdukar när jag har sovgäster helt enkelt. Ska se om jag kan snurra er lite, så ser ni vart jag gör eller vart jag är. Och allt det här som sagt är ju rent, så det är inte det man behöver oroa sig över.
Jag har bara lagt det här för att jag ska bära upp det och vika det snart. Här. En till. Storbeige. Jag är så tackad. De kommer snart. Mina kompisar. Mixar det bara ett. Jag tände en brasa. Jag trodde att jag filmade men jag gjorde tydligen inte det. Jag tände en brasa. Eller jag håller på att tända en brasa. Mina vänner sa precis att de har landat. I'm very excited about it. Och nu så jag håller på att tända lite. Åh, här har jag till ljus för fan. Jag håller på att tända lite ljus. Och nu ska jag precis beställa pizza åt oss. Som vi ska äta nu när de kommer. Det tar en liten stund innan de kommer från flygplatsen. But I'm very excited about it. Och jag kan också säga att Harley vet inte om det än. Men han har ju träffat Matilda och älskar henne. Men Harley älskar då inte nya män. Han har ju haft det lite svårt innan oss. Så vi får se hur det går. Men det går säkert bra. Ska tända lite ljus och göra lite mysigt här. Nu ska jag visa vilka det är här. Hey. Där är Kevin. Jag bara, var är han? Vill du säga hej till min vlogg? Hej vloggen. Så Amanda har ni, Amanda nu lår det här mercy och bara, nej, Matilda har ni ju då träffat förut. Jajamän. Men, ja, och Kevin, har de också träffat förut? Ja, jag har varit med på din kanal. Ja, han har det. Vill du berätta vad som har hänt idag för min vlogg? Vad har du gjort idag? Jag är officiellt influencer på heltid. Hur känns det? Känns jättebra. Vad bra. Jag länkar Kevins kanal här nere. Ska vi fira? Bubbel och pool. Fira. Och pool. Men först ska vi äta en jävla pizza. Ja, det har vi beställt. Kebab. Det är jättehämt ut att jag sitter så själv. Åh nej. Jag köper AirPods Max nu. Det är klart att du gör. Ja. Fråga Matilda, hon är jättenöjd med sina. Jävlar. Var har du fått dem ifrån då, Matilda? Åh, det var den bästa födelsedagspresenten. Åh, det här ska jag klippa ut som en så här kort klipp och skicka till alla dina vänner, Matilda. Magasin gav bästa. Oh. Jag ska skicka till Kevin framförallt. Motherfucker. Jag bara skojar. Matilda fick ett par AirPods Max i födelsedagspresent. Jag tror att han också tycker att det är de bästa presenten. Ja, så att han slipper höra mitt gackel hela dagarna. Rimligt. Matilda, jag tog fram en flaska bubbel nu. För nu ska vi då fira att jag har besök. Och också att Kevin har jobbat sin sista dag. Här sitter de och glufsar i sig. Mm. Vad valde ni då? Kebab-tallrik. Jag valde en. En kebab-pizza. Jag fick inga grönsaker på min. Fast jag hade beställt liksom det på. Men it is what it is. Nu ska jag äta. Vad är gott det? Har ni hunnit smaka? Jag är så hungrig. Så gott. Jag vill bara säga det att jag har ätit halva min pizza nu och sitter här med bubbeluring. Nu har jag lagt mig i soffan, det var ju döden. Jag håller på att dö för jag är så mätt. Var mätt, var det, jag vet inte om ni syns men var maten god? Den var faktiskt jättegod. Dög kebabben på landet. Det var god sås faktiskt. Det var väldigt god sås, den var perfekt stark. Ja, jag vill ju bara säga det att om ni missar det så är de här damerna då från landet. Tänkte jag säga, det är ju det de inte är då. De är från storstan. Men inte från Kungsholmen. Kevin hatar Kungsholmen av någon oklar anledning. Jag måste till Kungsholmen och se vibesen lite. Ja, du kan få en förklaring när du har. Okej, okay, när jag har klickat av kameran. Är det Kungsholmen? Ja. Fridhemsplan. Ja. Titta vad jag kan. Mm-hmm. Kommer inte, ja. En del i alla fall. Mm-hmm. Så nu ska vi gå och byta om för att bada alltså. Men jag påminner er verkligen alltså, kika in AirUp-grejen. Margareta ger 10% rabatt ju. Jag har skrivit allting i beskrivningen. Och jag tycker verkligen att den ska ha en. Alltså I can't stress it enough. De är så himlans nice. Så tack för idag hörni. Tack för att ni kikade. Hoppas att ni gillat den här vloggen. Och som sagt håll i. Jag vet inte vad man säger. Håll i. Vad säger man? Håll i. Håll i hatten. Ja det blir bra. Håll i hatten för strax blir det vloggvecka. Vilket jag vet att ni är taggade på. Tack för att ni kikade idag. Så hörs vi igen i min nästa vlogg. Hejdå.